Idag får vi vdn ni tjatat på mig mest om att ha här i Sparpodden. Det här är New Waves vd som gästar oss. Vi kommer att prata om varulager. Har analytikerna rätt eller fel om bolaget? Hur det går med förvärv. Och är det här ett nytt Adidas, ett nytt Nike? Jag säger Torsten Jansson, varmt välkommen hit. Tack så jättemycket. Vd på New Wave. Ja. Ett bolag som många av våra tittare har önskat mm. att få med dig här. för att Det är ett väldigt populärt småbolag. Men för de som ändå inte har koll eh, kan du dra en hitspitch? i ja, Wave Group består av tre affärsområden. Det är profilkläder och presentreklam och yrkeskläder till eh, företag. Sen har du då ett antal sportvarumärken, bland annat Krav som är det största som distribueras främst via Sportfackhandeln. Och så är det tredje benet Kosta eh, som turistattraktion och glasbruket. Då, har det först, Costa, och har varumärken och Kosta, Finns finns stort sett i de flesta länder i Europa har på ett eller annat sätt. Störst marknad i USA. Mycket av tillverkningen sker i Asien så inköpskontor i både Kina, Bangladesh, eh, Indien, eh, Vietnam och precis öppnat nu Egypten. Också 2 500 anställda omställda, omställda väl närmare 10 miljarder eller kring i år. Och de här äh, inköpsställena, äh, <hör> är det äh... Det är liksom därifrån ni köper in kläderna och så. Är det också därifrån de tillverkas eller är det någon annan Nej. längre kedja? Så, ja. Nej, det är där de tillverkas. Och vi har ju ingen egen ägd produktion i de länderna utan vi har ju ganska stora, Shanghai till exempel, som är in, ska säga, huvudkontor för inköp. Där är det 150 personer som då det passerar egentligen alla länder igenom. Då. Men sen läggs ju produktionen ut på olika fabriker. Då. Men om vi då tar lite mer bakgrund på dig. Du har varit i New Wave Group är inget nytt projekt för dig. Det här har pågått ett tag. Kan du ta oss tillbaka i bandet? Hur började det här? Hur blev ni så stora? Ja, men, du kan säga att Jag startade ett som egentligen tryckte tröjor för att uttrycka det enkelt. Och sen gick vi över och blev grossist 87. Sen sålde jag faktiskt halva bolaget för att kunna växa. Och det bolaget gick sen i konkurs. Så att då köpte jag tillbaka det här 91 tror jag det var. Eh, och sen gick det ganska fort, för att eh, 90 fanns vi ju, ja, Från start startade vi Norge 88 eh, och sen startade vi Italien 94 eh, och sen gick vi faktiskt till börsen redan 97. Så vi växte väldigt snabbt om åren, om man ser procentuellt. Och på den resan är det så att vi har gått igenom från att vara på till C listan till O listan, till midcap till large cap så det är en kul resa. <laughs> ja, men det, har ju, det har ju växt en hel del ja. och eh, ni har ju breddat er och så vidare. Och, om vi tar senaste kvartalet, mm. eh, för någonstans är det där folk är intresserade. Ja. Alltid det nya och framtiden och så. Men eh, där hade ni en väldigt stark tillväxt inom fördagssegmentet. Vad var det? 34% eh, nettoomsättning växte ni där, om jag minns rätt. Inte riktigt så mycket, men det var, det var i alla fall. Ja, det kanske vi gjorde. Jo, men jag tror det. Jag kolla vi, det här gick innan. ju ut med tillväxt ja. och sen ja. var ju sporten backad. Ja. Eh, precis, ja. och det är någonstans där ja. jag kommer. Det är liksom Ni har tre segment och de ja. går ju lite olika. Eh, varför går de olika? Ja, men ofta är det olika konjunkturer också. Eh, faktum är att när det blir sämre tider brukar egentligen företag vi ner sig lite först. Eller profildelen. Och sen är det först när så ökar som konsumentsidan eh, dras ner. Då. Men eh, nu kan vi säga att nu är det ju den här konjunkturen den gången har ju drabbat konsumenten först i form av räntehöjningar och så. Då. Men sen är det lite speciellt på, på sportsidan för att eh, där är det är också att kunderna ligger med väldigt stora lager eh, och marknaden på sport har ju för första gången på för jag vet inte hur många tiotals år faktiskt minskat de sista vad är det? sex kvartalen idag rad, tror jag enligt då, eller Handelsutredningsinstitut. Och det har gjort att det skapar stora lager hos kunden och, och då kapar ju de hos leverantören, det vill säga oss då. Så att jag tror det är en högst temporär nedgång i, på sportsidan. Då. Men för att ge oss någon bild av var i tiden vi är. Det här med att de har stora lager, ja. det har redan hänt. Och hur långt är det kvar tills de kommer tillbaka till tidigare? Jag hoppas ja. att vi kommer till att se en förbättring här redan i Q4. Okay, ja. på, på deras situation. Det, det tror jag. Och så fort deras situation förbättras, då är de ju tillbaka hos oss. Och det är ju så att vi faktiskt till och med kan ha lite nytta av det då eftersom vi är en av de få som på delar av kollektionen i alla fall har lager och kan leverera direkt. Det är ju så att du kan inte heller ha en butik som ser exakt likadan ut. Eh, liksom månad efter månad efter månad. Och, och du kan heller inte ha samma sortiment exakt vinter och Nej. sommar och så vidare. Så att, eh, Jag tror det är en ganska temporär och tillfällig nedgång. Men när jag tittar på era eh, resultat och så. så Fritid, sport och fritid går ju ner lite grann. Eh, men finns det någon av de här grenarna du tänker är extra viktiga, säg om tio års sikt, som du tror det här kommer att vara våra stora ben? Ja, de, ja, man kan säga så här att sporten tror jag kommer att ha en kraftig tillväxt, men jag vill egentligen inte att den tar över för att profildelen, som är företagsdelen, den är extremt stabil. Alltså det är nu 32 år att vi hållit på med det i olika former och alltid gått med vinst och alltid, egentligen nästan alltid ökat. Det var väl ett undantag vid finanskrisen 2009 då gick marknaden faktiskt ner sig ordentligt. Men annars har det varit en väldigt stabil marknad i 32 år och där är det också en väldigt trygg marknad för det är väldigt mycket enfärgade t shirt enfärgade sweatshirt, enfärgade pikétröjor och så, här. så det, Sen är den trygg på många olika sätt. Så att jag, helst skulle jag vilja ha de områdena ungefär lika stora. Sen kan Profil få svårt att hålla en sån tillväxttakt som jag tror att vi kommer att ha på sporten. När man tittar på er rapport så nämner du ju att det är ett marknadsklimat som är lite tuffare. Du nämner ju också det här med lagret. Ja. Också. Samtidigt mm. så nämner du också i eh, er rapport att ni tar marknadsandelar. Ja. Att det finns en scenario där marknaden går ner men ni fortsätter växa. Eh, ett, varför är det ni som i så fall ska ta marknadsandelar och eh, vad gör ni? Nej, men det, det, det är ju det vi ska. Och sen får vi se om vi klarar det är vart enda kvartal. Det är ju som att säga, många är så fokuserade på ett kvartal. Men, men vi omsätter 300 miljoner, börsnoterar, alltså, mot idag, snart 10 miljarder. Då. Och det har ju varit den här perioder, jag vet inte hur många gånger. Det har ju till och med varit mycket svårare perioder. Om du tar första delen av covid eller om du tar finanskrisen 09 eh, När vi skulle börsnoteras 97 skulle vi vara i september 97. Då ju börsen i Hongkong, så vi fick vänta till december 97. Så jag vet ju inte hur många gånger jag har varit med om de här och det som vi ser idag är ju ändå en mjuklandning tycker jag. Så med och i de situationerna så öppnas ju också mycket möjligheter. Vi har en väldigt stark balansräkning, vi har bra med kapital, vi har stabilitet i rörelsen. Vi är väl sannolikt det mest lönsamma bolag i våra branscher och så vidare. Då har vi ju alla möjligheter till förvärv och till tillväxt på flera olika sätt då. och även organiskt. Vi, jag skulle gissa att redan idag konkurrenter som börjar eller vara ja, halvt och dra ner sina lager, och så vidare. Då, vilket vi inte är. Så att, uh... Men om man tar en annan bit, för omsättning brukar många prata om och tillväxt vill folk se och så vidare. Men sen räntan har gått upp så har fokuset varit allt mer på lönsamhet och så ja. vidare. Eh, er marginal föll väl från typ 17 någonting till 15 procent? 16,4 tror jag. Jag litar på det här. Eh, varför? Uh, nej men det är ju en, en viss press och sen har vi ju inte den uh, omsättningsökningen totalt sett så hög. Uh, sen har du också en, en kostnadsökning. Vi drabbas ju också av den givetvis på, på alla sätt. Nu kommer du ju ett el, elstöd sen till exempel, om du tar den mest elintensiva delen som var glasbruk och den delen. Den var ju inte där jätterolig för ägarna du <laughs> inte visste var det är slutet av vägen. Så, så med den inflationen ska vi drabbas också. Sen ska vi komma ihåg att uh, vi var uppe jag tror det var 17,4 på rullande hela något marginal. Men, men det har jag ju sagt till marknaden hela tiden att det tror inte jag kommer att hålla över tid utan kan vi ligga och snitta på 15 som är vårt mål, då, då känner jag mig väldigt väldigt nöjd och då vet jag nog inget företag som gör det bättre faktiskt i de branscherna heller. Men om jag drar ett äh... Om jag, om jag beskriver eh, er situation och så får du se om du tycker det är rättvist eller inte. Men under pandemin då var det problem med att få tag i saker och ting. Ni hade ett jättebra lager, ni kunde ta bra betalt för era produkter. Nu är pandemin över och den, de gyllene dagarna är inte här idag längre. Stämmer det? Nej, det gör det inte. Nej, det gör det inte. Man ska också komma ihåg att pandemin slog ju oerhört olika mot olika delar av verksamheten. Så vi har ett skjortvarumärke med ganska exklusiva herrskjortor och domblusen som heter Harvest och Frost. Där dök ju försäljningen för Från andra satt hemma och jobbade så har du ingen som tog på sig en fin skjorta och slips. Sen kan du ta å andra sidan cykelkläder på krav då det fullständigt exploderar när alla slår ut ut och träna. Så att det slog oerhört olika med de här olika områdena och det var ju tufft där. Uh, rent försäljningsmässigt de två första kvartalerna kan du säga Sen började det ju lossa då det, Men det skapar så mycket andra trender som man kanske inte tänker på. Du kan säga att I kosta ingår det också ett hotell, Kosta Boda Art Och sen ingår det en annan boendeanläggning blandat med stugor med rum då, där du kunde bo separat. Uh, och då hade vi, när det började här så hade vi inga ställplatser för bilar. Helt plötsligt så exploderade <laughs> efterfrågan på ställplatser för bilar. Men hotellet sjönk dramatiskt i beläggning. Och helt plötsligt var stugorna, för där kunde du då bo separat så att säga varje familj, helt separat med ja. egen och så. Helt plötsligt var ju efterfrågan på dem skjuter i höjden. Vilket så hade det inte gjort innan. Och så så att det, det var verkligen, man fick, man fick ju agera på studs eller på så här hela tiden med vad man skulle göra. Och min upplevelse är dock av det jag läst om det att du trivs i sådana situationer. Du tycker inte det är så besvärligt? Nej, jag tycker det är jätteroligt. <laughs> <laughs> jo, men det, det är ju en sak när, du kan säga så här, att det är roligare om man kan göra det bra när det är tufft än vad det är att det går bra när det går bra för alla. Då, då, ja. Så jag gillar det, jag gillar utmaningar och det har du gott om. Då. Och där har vi fått mycket frågor om hur beroende bolaget är av dig. Hur stor del är du av jag men, new Wave, L överlever ni utan det? Jag, jag att idag är det inte beroende av mig överhuvudtaget. Du kan säga att största marknaden i USA med, med en omsättning på 2 miljarder eller 2,5 miljarder. Jag har varit i USA en gång på tre år nu. Däremot har vi möte på Teams och så. Du har hela inköpen fokuserade i Asien. Där det har jag inte varit någon gång på tre år nu. Utan det gäller ju ett fantastiskt duktigt management utanför. Sverige blir ju mindre och mindre del av kakan och om du kommer ut i USA på US Masters till exempel. Det är ju inte någon av de kunderna som vet vem Torsten Jansson är. Men så det är ju fokus på mig i Sverige för att jag är grundare och jag är svenskt och bolaget är börsnoterat i Sverige. Men, men det är omöjligt. Men vi har bara på profildelen har vi i Europa 55 000 köpande kunder idag och i USA är vi väl uppe någonstans mellan 12 och 15. Det är ju de svenska egentligen som jag känner en del av och idag har det också blivit en del av för att det har ju blivit generationer många av dem. Så, så att är, nej, jag skulle säga det beror inte, inte, inte högt idag. Sen tror jag det kommer att gå, man, ska säga, man kanske blir mer har styrt ändå. För att eftersom jag är största förloraren på felbeslut så vågar jag ju vara ganska snabb i beslut och så här. Och det är klart, hade jag varit anställd, föreställer mig själv i alla fall, ja så hade man kanske inte vågat vara lite reaktionssnabb och kanske tvekat mer kring vissa beslut och så, men så vi kanske vill se ett lite långsammare Wife den dagen, men jag tror inte det. Men du sa att du åker inte till Asien, du åker till Nordamerika. Men Centraleuropa, där hade ni ganska framgångsrikt på företagsdelen senaste kvartalet i Q2. Hur mår Centraleuropa? Bättre. Alltså, om du pratar generellt ekonomiskt, så är det ju en stor, väldigt stor skillnad mellan olika länder. Nu tänkte jag specifikt för er. Då är ju Sverige och England så är det så här, de två tuffaste marknaderna. Sen går det inte dåligt där, men det är de tuffaste. Vi märker ju mycket mindre i, i resten av Europa. kan du säga. Sen kan det också bero på att är, vi har, framförallt jämfört med Sverige, och vi lägre marknadsandelar i de andra länderna. Och det är, klart då, det är lättare att stå emot eller växa även om det är, det är dåligt. Då. Och vi har fått en hel del tittarfrågor och ni vet alltid att jag brukar fråga om tittarfrågor på nordnet Det är min eh, Twitterhandel på eh, Twitter. Och där har vi, tror jag Torsten, mm. fått in rekordmånga frågor till en gäst. Eh, det kan vara så att det har beretts tidigare, Aha. men eh, topp tre vågar jag säga definitivt. Okay. Och jag tänkte ta en fråga här om att eh, vi har ju, du har ju avtal med IFK Göteborg, Hammarby, Varberg här i Allsvenskan ja. med Craft och så. Ah. Finns det någon möjlighet att göra det i England? Är det någon som frågar? Säger någon av de engelska klubbarna. Det kommer det att bli så småningom. Garanterat. Men vi tar ju land för land. Och tittar internationellt. internationellt så har vi ju Svolle i holländska ligan. Vi har KA Gent i belgiska. Vi har Toulouse i franska ligan. Vi har Darmstadt i Bundesligan. Vi har Lucerne i schweiziska ligan. Och jag glömmer säkert någon. Så vi tar ju land efter land och bygger land efter land. Däremot kan vi ju inte gå in och ta alla på en gång. Nej. Och då kan du säga att det är ju egentligen först nyligen, ett år tillbaka, som vi förvärvade ett engelskt bolag på som vi hade en distribution i England. För det är ingen idé att gå in och ta ett lag om du sen inte klarar att följa upp det. Och England var ju faktiskt en av våra minsta marknader till för ett år sedan då. Så att målet är absolut att ha alla ligger och fler än in i alla ligor. Jag tycker ändå att det låter som, ett lag i taget, ni har börjat komma in i England, som att ni kikar på ett engelskt lag? Nej, inte just nu. Det gör vi Nej? nu. Nej. Nu är det väldigt mycket fokus nu i Tyskland. Där vi har en god tillväxt. Jag skulle just nu i den här utvecklingsfasen så skulle jag hellre ha en tysk Bundesliga-klubb till. Eh, än, än en engelsk och så ha in i varje då. Och även egentligen Tyskland kanske ha några handbollslag i Bundesliga och även några andra sporter. Ja, för nu känns det som att vi har varit väldigt centrerade i fotboll men eh, du struntar väl i sport? Det är, så länge du säljer ja, sportkläder. Ja, och titt, när man tittar du på Krav, tittar på Sverige som är ursprunget så har vi ju de lagen du nämnde givetvis, Halvsvenskan och några Damallsvenskan och så här. Men idag har vi ju avtal med jag tror det är 1300 föreningar i Sverige inom alla kategorier. Tittar du på andra lag så har vi ju landslaget i fridrott sedan lång tid tillbaka. Vi har handbollslandslaget, vi har volleybollandslaget, eh, längdåkningslandslaget, norska längdåkningslandslagarna och så vidare och så vidare. Och jag tror vi har fridrottslandslaget i både Finland och Danmark också och så vidare. Då. Så det är ändå så tungt så att, att eh, kunna säga, liksom jag tror vi har det här landslaget och <ammo urgency> det här landslaget. De har, man många, det har ja, man man många. Jag, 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 jag tänker ju efter en stund så vet jag nog. Jag tror också till exempel franska landslaget i längdåkning. Wow så att det, det är ju en bredd och vi vill ju ha ett bredd varumärke och bygga på funktion och bra kvalitet. Mer än att vi är ett fotbollsmärke eller ett specifikt innebandy eller handboll eller så här då. Vi har fått en tillfråga som handlar om ambitionerna att någon gång i framtiden bli som ett Adidas eller Nike, liksom globala jättar. Liksom där. Definitivt, det är absolut en ambition. Och det skulle jag ju tänka mig att det kommer nog efter mig först innan vi når de siffrorna. Men vi kommer att hålla en god tillväxt hela tiden och jag, är inte, jag känner ingen rädsla för det. Jag tittar du på rörelsemarginaler och så här så är vi faktiskt mer lönsamma procentuellt än i stort sett alla andra konkurrenter. Eh, och vi har tillväxten för oss, definitivt. Okej, okay, så här tänker jag. Kläder känns ändå som väldigt konkurrensutsatt. Det är lite av en commodity någonstans. Ändå. Det kan vara bättre kvalitet eller lite spretigare och så vidare. Men eh, över tid, hur ska ni bygga upp någon form av inträdesbarriär eller någonting som skyddar er för att, mot konkurrenter? Det är lite olika för vilket affärsråd du är ja. på, på. profildelen då. Där pratar jag och jag gör själv det felet ibland att man pratar om Volvo eller någon stor bank eller något och det, man gör det och det åt dem. Men du vet snittordet på profil är 2000 kronor ungefär. Okay. Eh, och, och, och men om du tittar på. Jag tror det är över 90% av människorna i Sverige som i företag med under 250 anställda och en stor del av de ner till anställda, 10 anställda. Och det är klart, ett bageri som har fem anställda, då får vi en order på fem t shirt och fem pique och kanske fem öster. De har ju ingen nytta av att köpa 100 eller 200. Så att det är låg, väldigt fragmenterad marknad och det gör ju att redan där är det ju en inträdesbarriär. För på det sättet kan du säga att vi har ju egentligen rollen som en gammaldags kerosist som konsoliderar ihop volymer till produktionsbara volymer. Samt på sporten så finns det ju många, många saker till. Då och konkurrera med. Eh, absolut, du har, du har ju funktionen i plaggen som är jätteviktig. Du har hållbarheten där vi ligger långt fram idag som blir viktigare och viktigare. Även om jag upplever tråkigt nog att konsumenten inte är beredda att betala mer för hållbara plagg så är det i alla fall. Eh, Utvecklingen går åt det hållet och det måste gå åt det hållet. Så där ligger vi väldigt bra till. Och sen gäller det att bygga upp successivt då, våra märkets eh, styrka. Då. Vi gjorde ju nu också med kraften en inbrytning på löparskor. Som ingen trodde vi skulle klara, Nej. Eh, vilket utvecklas eh, jättebra då. Och Jag tänker på en annan bit när vi pratar om det här med Nike och Adidas och blir så stora och så vidare. Vi har fått jättemånga frågor om ett förvärv ni gjort, mm. eh, Tenson. Mm. Eh, hur går synergierna där? Är det någon form av vägledning till kommande förvärv också? Tenson tycker jag passar in hos oss till 100 procent och vi har ju letat efter ett automärke. Vad är, är Tenson då? Nej, men det är vandring utomhus, det kan vara lite jackdoll, lite skidåkning, det, är lite, det kan vara fiske. Hela autorbiten. Och den har ju vi saknat. Så du, du kan säga att det varumärket kompletterar ju Kraft, eller Kraft jättebra. För där Kraft egentligen slutar kan du säga, där börjar Tenson. Så pratar vi liksom maratonlopp och Uh, fotbollsligor och elitsport med krav på det ska vara funktionellt och kvalitet och alltihop. Då tar ju Tenson till egentligen där friluftslivet börjar, där tävlingssporten inte är lika stark. Då. Så att det är ett förvärv jag hoppas mycket, mycket, mycket på. Och du sa att det passar perfekt in där och så vidare. Uh, men hur ser du på att göra fler förvärv? Nej, men, uh, vi tittar ju på förvärv löpande och då säger det här är ju typ en sån... När, när det kommer en liten svacka, det är ju då det ofta kommer ut ner i värderingar och eh, möjligheter öppnas för alla pressade och så vidare. Så att, att, eh, vi gjorde ju flera förvärv efter finanskrisen, det, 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 men sista var ju 2012 och sen har vi egentligen upplevt att priserna på förvärv av bolag varit för höga. Eh, och nu har vi ju ändå gjort två förvärv på ett år. Då. Så det säger väl lite grann om, om eh, marknaden. Då. Så att, eh, oavsett kris tidigare och även om det vissa kvartal gått dåligt för oss med eh, så har vi ju kommit ut varje kris betydligt starkare än vad det var innan. Man kan ju se när vi när vi gick in i Corona, corona till exempel så omsatte vi väl. Det var sex och någonting och idag är det uppe i kanske snart 10. Eh, och det var samma när finanskrisen kom. Då fick vi en jätteskrapa och det tog vi ju snabbt igen och sen tog det några år där innan vi kunde skapa tillväxt och det berodde på att det, då hade vi själva suttit i situationen att vi var väldigt pressade av banker så vi fick vara tvungna att dra ner lager och de bitarna. Vilket gjorde oss en tålig leverantör till kunden. Eh, och på det, det här med när ni var pressade. Mm. Jag vet att en av era ägare är ju Svolder. Mm. Och jag vet inte hur mycket den du lyssnar på och så vidare, men Svolders nya vd var ja. med för inte alls länge sedan. Okay. Och han var ju väldigt positiv ja. till dig och New Wave. Och ja, så. Cool. Hur viktigt har det varit att ha haft Svolder och era andra ägare som kunnat stötta er när det var tufft? Vi har ju aldrig behövt använda det på det sättet så vi har gått till missioner eller någonting. Men det har varit ändå viktigt att ha ett stabilt ägande och framförallt så gillar jag ju det med långsiktigt ägande. Man kan ju titta på aktiekurser en månad för månad eller vecka för vecka och så här. Men, men tittar man på vårt börsvärde när vi noterade så var det 300 miljoner. Idag är det väl en bit över 10 miljarder och sen har vi lämnat aktieutvinningar alla år utom mitt som noterat bolag. Så tittar man över tid så tror jag inte det finns någon överhuvudtaget så många där så att de täckt aktierna när vi noterades. Sen kan man ju köpa och sälja och, och, och träffa en nedgång eller uppgång. Eller så här då. Men, men det är ju inte tycker jag, mitt jobb att och liksom driva en kortsiktig aktieutveckling. Utan mitt jobb är att driva en långsiktigt bra bolagsutveckling och då får man långsiktigt även en bra aktieutveckling. ETFr, vad är det? Jo, det är som en fond praktiskt taget, men handlas som en aktie. Lite av det bästa från båda världar. Du har ett brett sortiment och väldigt smalt med nischer. Till exempel, istället för att bara ha en Asienfond eller en Asien-ETF, då kan du välja om du bara vill ha till exempel Indonesien eller Vietnam, att välja en Vietnam-ETF eller en Indonesien-ETF. Du kanske gillar teknik, men speciellt mycket inom AI och cybersäkerhet. Då har vi en ETF för just AI och för cybersäkerhet. På det här sättet kan du välja exakt hur du vill spara i, i de nischer du tror på mest. Dessutom ofta till en bra lägre avgift än motsvarande fonder när det kommer till förvaltningsavgiften. Men en av avgifterna som tillkommer om man köper ETFer kontra fonder är kortage. Dock, på Nordnet har vi fixat så att man kan månadsspara kortagefritt i ETFer. Man kan välja upp till fyra stycken per månad. In på nord se eller i appen för att läsa mer. Tillbaka till poddavsnittet. Om vi går tillbaka till det här med uppköp. När du sa att ni kommer ta marknadsandelar, det är det ni jobbar med. Tänker du dig det är organiskt och att ett uppköp skulle vara bonus på det? Eller tänker du att uppköpen är det som är att ta marknadsandelar? Nej, jag, jag hoppas och tror att vi kommer att ta marknadsandelar och fortsätta ta det även organiskt. Sen beror det på hur tuff marknaden blir. Det är ju möjligt att det senaste kvartalet på sport är jag helt säker på att vi tog marknadsandelar, men vi tappar ändå lite försäljning. Men då, då sjönk ju marknaden framförallt på det. Du kan säga på det man säl säl säljer in till sportaffären, det gör man ju sex månader innan. Det finns ju två typer. där. Dels lägger ju många ordar sex månader innan på säsongsprodukter och sen en del i säsong. Och man kan säga att det på på det som var införsäljning där, det var ju kraftigt ner och det var ju kraftigt ner för alla och ännu kraftigare för många vet om vad, vad vi hade. Va. Så att jag tror vi ska kunna hålla, hålla det. Och sen ska ju förvärv komma på det då. Sen, men även där är det ju väldigt ska man säga, svårt att vara kortsiktig. För om du, om du tar Tenso nu då, så det kommer ju inte att ta några år. KRAV tog ju många år att bygga upp och det kommer ju Tenson också att göra. Och idag påverkar det ju nästan inte vår omsättning. De har väl kanske en årsomsättning nu på 70 skulle jag gissa. Någonting sånt där om du landar ner. Och så ska vi börja om från början. Då. så Det är ju nästan... Det låter så hemskt, det är, men det är nästan felräkningspengar i ett, ett bokslut. Så det är klart, det kommer att ta ett antal år innan det är uppe på banan och omsätter den här miljard eller en miljard. Men, men definitivt skulle vi kunna ta det dit. Spännande. Och en sak som jag har noterat är att vi, vi har pratat om företag. Vi har pratat om sport. Vi har fått en tittarfråga som vill att vi ska prata om det andra segmentet, gåvor. Ja. Hur går det där? Ja, men, jag får nog säga att jag är hyggligt nöjd nu. Men vi hade ju en nedgång förra året, men vi fick ju en kraftig, det var ju en av de sakerna... Det räknar inte jag upp, jag upp hur corona slog. Ja. Men det vi hade där det var ju ett skatteavdrag för företagen på 2000 000 kronor extra per år coronaåren, för gåvor och julklappar och så vidare till anställda. Då. så Det drev ju den marknaden upp, så vi gjorde ju en väldigt, väldigt stark 2021 där då Eh, och sen har det eh, eller, eller minskat nu efteråt. Intresset för hus och hem ökar ju också ordentligt när alla sätter hemma och jobbar. Eh, men jag har god förhoppning att vi ska få upp och få en bra lönsamhet i det. Sen kanske den aldrig blir lika bra som den blir på textilen och sporten. Eh, sen kan man också komma ihåg att hela Kosta, eh, om du lägger ihop allting, handel, glasbruk, hotell, rubbet, så är väl det 7 procent ungefär av vår omsättning. Då. Så det är en väldigt liten del på det sättet. Då. Där har vi också tydligt sagt i marknaden i alla år, för vi har ju inte varit egentligen nöjda med lönsamheten någon gång där. Nej. Så det har vi ju sett i marknaden i alla år, att den sektorn kommer vi inte till att förvärva något i förrän vi har bevisat att man verkligen kan tjäna pengar där. Och det har vi heller inte gjort och det tänker vi heller inte göra. Känslan jag får är att du tycker att sport och fritid och företag är roligare segment? Nej, det ska jag inte säga. Och sen måste man komma ihåg att det här hänger ihop på ett sätt också. Du nämnde ju Hammarby förut, som, ja. som vi har då både på plan och ungdomarna och alltihop, men även merchandise och allting där. Och Jag tror det är två år sedan så hade de en spelare som hette Kennedy. Är det du? Ja, alltså ja. När, han, när han gjorde mål så var det någon i publiken som kastade ner en plastmugg med öl. Ja, det är helt otroligt ja, Som ha. han lyckats ja. fånga. Men då kan du få nästa otroliga grej. Vi hade ju ett Orrefors ölglas inom en vecka med Kennedy Edition. Och sålde glas för nästan, eller ja, Hammarby sålde glas för nästan två miljoner på två, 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 två månader. Och, och det är ju det här som gör oss unika. När vi, när vi tävlar mot Nike till exempel, om man får en förening. Ja, men då tävlar vi på planen. Sen tävlar vi med ungdomarna. Men sen har ju vi en otrolig möjlighet att göra merchandise på allting tack vare att vi står på profilgränsdelen. Så allting med hoodies, t-shirt och kepsar, även glas, gåvor, present. Vi kan ju serva på ett helt annat sätt. Jag har att en stor förening som har mycket merch behöver säkert 7, 8, 9, 10 kanske leverantörer. Istället för en. Om vi är där inne. Så att det ena hjälper ju det andra och det, det måste man också komma ihåg. Så att vi hade blivit en sämre leverantör upplever jag, både på företagssidan och föreningssidan. Om vi inte hade haft gåvosamarterna. Men det låter också som att det, ni har ju föreningar som ni serverar och så vidare. Blir det inte svårare att vara så här bra på att serva föreningar ju större man blir? Ju fler föreningar det är att hålla koll på, ju mer utsmetad blir man, desto mer byråkratiskt blir det. Nej, nej, jag håller inte med om det, nej. men det jag däremot är, är man inte får göra. Det är att lyssna för mycket på aktiemarknaden, för de, de har ju liksom sagt från aktiemarknadens håll eh, om att vi har för stort lager i 30 år nu. Nej, 20 år i alla <laughs> Och det, kan säga, det är ju tack vare det nu igen som, som vi verkligen har växt så mycket på klubb på kort tid för många av våra kollegor eller konkurrenter. Konkurrenter väljer själva. De har ju inte lager på det sättet och ger en väldigt dålig service till kunden. Jag tror de flesta som varit med i en förening har varit med om att det inte får grejerna i tid. Och, vi som, och många av dem kommer ju från retail då, eller från butiken där de inte har stora varulager egentligen. Vi som kommer från Profil nu då, som är vana vid att hålla, jag kan berätta också varför det är så viktigt på Profil att hålla varulager. Ja. Eh, när vi går in på klubb, vi förstod ju inte det här för att det är otroligt lätt att lagerhålla. Du har ju till och med vissa förbund eller många förbund där du kan få statistiken. Att så här många klubbar har rödvitt, så här många har blåvitt, så här många har grönvitt, så här många har gulsvart. Och det är ganska få färgkombinationer. Så du kan ju egentligen köpa logistiskt rätt. Redan utan att ha sålt ett plagg. Eh, och det har ju varit vår styrka, det vi verkligen har vunnit nu. Det har ju varit att vi har en extremt hög alltså Det är ju faktiskt en av de mest populära frågorna. Det är att de vill att jag verkligen ska fråga dig om det här med lagret och analytiker som eh, är negativa till aktiekursen på grund av att de varnar för ett höga lager. Har man blandat ihop det kanske med andra klädbolag där det är en väldigt stark korrelation mellan varulager och marginal? Ja, jag tror man har blandat ihop det på det sättet att man tänker kläder. Man tänker inte vad det är för kläder. Och, och hela profilområdet är det ju så att de produkterna vi tar fram de ska ju passa för arbetsmarknaden, det vill säga för män och kvinnor från kanske 16 år upp till 68 år ska acceptera att ha de här plaggen. Och du kan liksom inte ta ut svängarna med blommiga mönster och grejer. Eh, så, på det, så det, det är ju så långt ifrån mode man kan komma. Eh, du kan säga att t-shirten, eh, sweatshirten, de här typerna av produkter, pikétröja. Om, om du tar en som är 30 år gammal som vi importerar och du tar en vi importerade för, förra veckan. Och så kan inte ens jag kan se skillnad på den på tre meters håll. Det är ju samma produkter och det, och det förväxlar man ju med, med modeprodukter och modebolag där du har en hög inkurans och tvingas till utförsäljningar och så vidare. Då. Uh, så det är en väldigt stor skillnad. Det är en väldigt stor skillnad och uh, ja, men det finns ju de som har uh, pratat om uh, det blankning i aktien och så vidare. Du däremot mm. har de senaste dagarna varit och köpt uh, i aktien mm. uh, en hel del. Så jag tippar på att du tycker att uh, aktien ser köpvärd ut. <laughs> jag får väl inte svara på det. Men du kan säga att jag, jag Försöker inte hitta dåliga investeringar som jag, som jag tror är dåliga? Nej, men det är väl alltid så att när, när det kommer lite deppar då. det är väl... Jag tror ju på det här långsiktigt och, och, och även om vi skulle göra ett kvartal som är sämre eller så här eh, så, så det är det inte det som sysselsätter min hjärna utan min hjärna sysselsätts. Var är vi om två år? Har vi om fyra år? Har vi om sex år? Eh. Men hur reagerar du på när det kommer liksom? eh, kritik från analytiker och så vidare? Tänker du nu ska jag visa er eller Ignorerar du det eller lyssnar du in på det? Hur reagerar du? Nej, jag tänker mig så här, vänta lite får ni se. <laughs> Okej, det är så. Ja, lite ja, lite ja. tävlingsmärkning. Det går inte <laughs> på det, utan det det är väl... Uh, ja, nej. Det, alltså jag ser ju ett uh, otroligt mycket större New Wave anyway framför mig än om fem eller tio år, precis som det har blivit under de här åren. som varit, så att det, det är en sak och, äh, att det, det går bra nu och så vidare. Äh, men äh, många frågor handlar ju om dig. Äh, hur, finns det någon risk att du tappar intresse äh, om säg, tre år eller fyra år? Eller hur, hur länge är det här kul? Det tror jag absolut inte. det? för Nej, men Jag tycker det är det som finns. Sen kan du säga så här att om det hade bara varit ett bolag som fanns i bara Sverige med bara ett smalt produktsortiment och så vidare. Då tror jag den här risken är överhängande. Men jag har ju fått ha ett fantastiskt liv och jobba under lång tid, mycket mer utomlands än i Sverige. Och jag har fått vara med och utveckla och få varumärken från att växa. När vi tog över Krav till exempel Så var Krav som varumärke nere i 70 miljoner. Nu är det väl 2 miljarder 2&nbspppnbspnbspnbspn&nbsppn&nbsppn&nbsppn&nbsppn&nbsppn&nbsppn&nbsppn&nbsppn&nbsppn&nbsppn&nbspn&nbspn&nbspn&nbspn&nbspn&nbspn&nbspn&nbspn&nbspn. Och egentligen mer än det eftersom vi har royalty på vissa marknader och inte säljer <håll> Ibland kanske man pratar för lite om profildelen som ju ändå var basen från början och som är väldigt trygga affärer. Eh, och jag gillar den också. Och även glaset. Och fortsätt prata om dig så har vi fått in många tittarfrågor eh, om din hälsa. Ja. Och, eh, jag har ställt av med dig innan så att du inte blir sur på mig att jag ställer frågan. Det här fick jag en upp. Eh, hur ser du på den? Nej, men jag mår alldeles utmärkt. Ja. Sen kan man säga att jag tycker jag är lite tjock. Så att, äh, inledde jag inledde ett projekt där för tre veckor sedan och började gå ner en del. Okay. Men ja. äh, annars, peppar peppar. Jag Men, väl hoppas jag samma gener som... Jag ber om ursäkt jag jag misstagit dig för en annan. Men hade inte du också skrivit en bok om äh, från vete till atlet? då gick jag ner. Men det var ju dumheter. Alltså, det var ja. ju för, jag blev irriterad. Det var ju en annan då som gick ut och sa att äh, han kunde slå vilken annan börsvd som helst, vilken sport som helst som han fick viss tid på sig att förbereda sig. Kommer du ihåg vilken vd det var? Peter –Okej. Okay. Och Eftersom han var hyggligt duktig pingisspelare en gång i tiden så ville ju Dagens mm. Industri att jag skulle vara en av de som ställde upp mötte han, och mötte honom i pingis. Då. Och, och då, ja, jag kommer ihåg ändå. Det, jag sa till det där, den journalisten och upp, att det, det gör jag inte, för det är som att ta godis från en unge om man ska rysa när han är i pingis. Så ringde han tillbaka efter några veckor och sa kan du inte göra något annat då? Trekamp eller något? Oh, men så, ja, men kör, då kör vi pinge som en gren och så kan vi köra tennis som en och så bänkpress som en. Då är jag med. Och, och det blir ju så. Det var att jag visste inte vem han var. Nej. Och han var ju bra rankad i så och hade gjort flera, mm. tennis men jag, och gjort flera triathlon och tränat ju dygnet runt. Så ja, då hade du att sätta fart så då körde jag också ganska hårt så då gick jag ner 60 kilo på 12 månader. Oj. Och sen tränade jag väl 17-18 timmar i veckan men det, det gick för långt. Och Jag har lite svårt för den när jag hamnar i en tävling. Det är gärna för att det ska gå för långt. Så nu, nu, nu är inte målet att... Är det är inte 60 kilo på ett månader. Nej nej, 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 nej. Det är det absolut inte. Det, det Sen kan man ju också säga så att jag träffs ju uh, inte med den viktiga jag idag. Men jag träffs ju inte med att vara så Jag känner mig fan sjuk nu när jag är 35 <håll> eller nånting. Så så, ja, kan man ligga på 120 runt där, då mår jag väldigt, väldigt bra. Och känner mig stark och, och fit. Därför upplevelsen är ju definitivt att du sig tävlingsinriktad och gillar sport. Mm. Det är inte som en börs-vd som inte är kopplad till de här klubbarna. Utan du har koll, vi snackade innan och du går för Varberg och IFK Göteborg och ja, de här klubbarna. Hur mycket sport blir det för dig? Det har ju varit jättedåligt de senaste åren. Men, men Om du menar att jag utövar sport så... Är det Nej, jag tänkte faktiskt båda. Nej, men sen är det ju mycket sport eh, som du kretsar kring. Och det är ju inte... Alltså alla varumärken, alltså jag nämnde Orrefors som sålde till Hammarby. När, eh, det är ju samma med profilprodukterna, det går ju mycket till klubbar som merchandise och sådär så då. Så det är klart man är väldigt eh, involverad i det och intresserad. och alltid varit intresserad av det. Sen brinner väl eh, hjärtat lite extra då för, för pingis som jag själv utövar mycket och sådär då. Men jag är allätare på sport och tycker det är kul. Och Det är en väldigt väldigt viktig kanal, både marknadsmässigt och, och säljmässigt, för oss som företag. Du var inte orolig för lagret, du lyfter det som en styrka eh, snarare. Det eh, finns massa annat där vi pratat om. Men om vi vänder på det. Du måste ta fram två risker i bolaget. Vilka är de två största riskerna för er i New wave? Hur många timmar har vi på oss? Ah, vi har inte många timmar. Vi <laughs> får en summering. Det är det är summering. Rätt, jag ska inte vara så någon det finns alltid risker. Men jag skulle säga att jag känner mig väldigt, väldigt trygg med New Wave totalt idag. Men sen finns det ju risker, till exempel politiska risker. Jag menar, vi hade ju en försäljning i, i Ukraina och i Ryssland på ja, 200 bortåt något som var borta över en natt. Tror jag. Det, det var ju andra länder som, som är, är politiska riskgrejer. I. Eh, och du har ju givetvis. Eh, men, men, men jag känner att det är på den nivån det ligger. då. Det, det ligger inte riktigt på. Påstå på det vi kan påverka. Det gör det inte. Finns det ingenting i er egen organisation som du eh, funderar på lite då och då? Inte ligga liksom, men, Nej alltså, Fundera gör man ju hela tiden. Ja. Men, men inget som liksom gör mig eh, så där jättenervös på, på något sätt. Det får man nog säga att det inte är. Eh, det som gjorde mig nervös några år efter finanskrisen där, eh, det var ju balansräkningen. Att, att liksom, det var inte vi som bestämde under period vad vi skulle göra. <laughs> Och Det var en väldigt obehaglig situation och den skrämde mig. så att Det var ju det första vi sa när vi kom ur det här att nu ska vi skapa en väldigt stark balansräkning också. Och Det tycker jag vi har idag. Sen är det ju så att man gör ju misstag varje dag. Bara, bara, liksom allting gick ju inte bra för förra kvartalet när det var bäst heller. Och jag tror enda sättet att undvika att någonting går dåligt är ju att inte göra någonting. Då. Ska vi ha en tillväxt då, så, här, så, så måste vi ju göra nya projekt hela tiden. Du har en tillfällig risk i allt du gör. Om du, om du tar förvärv. Eh, givetvis en risk i början, initialt i alla fall, tills du har fått på plats. Vi har ju startat otroligt många nya länder genom åren. Eh, jag tror Frankrike tog sju eller nio år innan vi fick lönsamhet. Eh, men jag visste vi skulle få det till slut. Ja. Ja, och, och det fick vi också. Och idag är det ett väldigt lönsamt land. Så att temporära misstag och temporära motgångar och så här, de finns ju varje år. Eh, det gör de ju. Men jag har svårt att tro att man liksom ska hamna i, i en värre situation än vad det kanske var under finanskrisen och vad det var under corona. Då. Och det gick ju bra att ta sig på båda omsatsen. Nu tänkte jag ta lite kortfrågor. Ja. Eh, korta, snabba frågor eh, och så får du eh, svara. Din sämsta dag på New Wave? Det var nog när... Äh, det var under finanskrisen, men det var jävligt många dåliga roller, mig, Så Jag kan nog inte peka ut en, men den var jobbig. Det var, det var det. Din bästa dag på New Wave? Det var nog kan jag säga, 2015, när vi beslöt att vi skulle göra hela den satsningen på klubb på Kraft. Då tog, eller var det 16 kanske beslutet då? Men när vi tog det beslutet, för där, där var jag så religiöst övertygad om att det här lyckas och vi skulle lyckas. ta stora marknadsandelar. Och I Sverige uppskattar vi då att vi har 30 procent av marknaden. Adidas har ungefär 30, alla andra varumärken ihop på 40. Så att, och nu gäller det då att ta land efter land. Där. Hur gammal var du när du förstod att jag kommer bli vd för ett stort börsnoterat bolag? Den frågan är omöjlig att svara på, men det var nog inte före 96, 97 när vi gick till börsen faktiskt. Det var inte så att när du var typ 20 år så tänkte du, ah, jag kommer att bli en sån? Nej, det, det tänkte jag inte. Men däremot har jag ju alltid levt och viljat att New Way ska växa och bli stort. Den, den har ju funnits alltid. Men sen låter det så här med börs-vd och inte. Jag, jag tycker det. det är inte så mycket på det Nej. sättet. Ja, lite för ett stort börs bolag det är inte så många som äh, får vara där. Nej, det, det är en liten skara. Men på något sätt har väl jag också haft den förmånen då kanske att få växt med det hela tiden. Och det, det är ju så, jag menar. Som alltså jag nämnde förut, vi har ju gått från c listan när vi noterades till O-listan, till Mid -cap till large -cap. Eh, Så man är ju ganska van, för, kanske då säga. Det väl, vad vi nu, 20... Nu på 26 år, tror jag som noterat på då, va? Och så kan det vara. Det vara? 90, nej, nej, jo. 970717. Ja men du är det tjugosex. Ja, ja. ja, det är ändå på tjugosjätte året. Du får gå tillbaka tio ja. år i tiden och göra om vad du vill i New Wave. Vad hade du gjort om? Ökat på lagret snabbare än vad vi vågade 2012-2013. Du gillar laget? Ja, men det gäller förutsättningarna för vår verksamhet. Om du tar profildelen, ja. så möter ju allting en deadline. Det är nästan allting, jag ska inte säga allting. Men om, om du tar ett exempel, det kan vara ett maratonlopp. Vi kan ju inte leverera liksom, grejerna efter maratonloppet. Du, du kan ta, Uh, en bilmodell ska introduceras. Julklappar till anställda, ska de få sina i februari? och <laughs> och så vidare och så vidare så Allting har en deadline. och Det som händer då, när, när vi inte levererar, eller är dåliga på att leverera, det är att vår kund, han tappar ju ofta den orden Men det värsta för kunden är, det är att han också tappar, i många fall, kunden helt och hållet. För den som inte har fått grejerna till morgonloppet, eller vars anställda inte har fått julklappar i tid, de går till någon annan återförsäljare istället. Så det är oerhört dyrt att eh, mässa på det helt enkelt. Jag kan dock tänka mig att varför, folk inte, eller varför alla företag inte bara har stora lager, är för att man är rädd att eh, man inte får dem sålda. Och då sitter man med lager som är osålt. och Vad gör man med dem? Liksom? Ja, men, återigen, om du tar eh, majoriteten av vårt lager är och det, är det alltså, som basplagg. Alltså, om, om, att... om inte jag säljer dem. jag säger att jag har köpt för mycket t shirt i år, som exempel. Ja men då säljer jag väl om nästa år. Och för för, för det, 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 är ingen, det, det är ingenting som har gått ut i mode eller blivit förstört av någonting. Det är alltså tidlösheten och, som är nyckelfaktorn? Den stora biten ja. Det är det. Och det, men det, däremot på detaljerna märker ju inte du om. Vi skulle att till exempel att leverera tio kraftjackor till en stadionbutik. Och så missar vi leveranstiden på två. Du, du som konsument går ju inte in i butiken och blir förbannad på Stadium. För det hänger bara åtta kraftjackor och det skulle varit 10. För du har inte en aning om att du skulle varit 10. Så antingen tar du ju en av de åtta jackorna eller kanske något annat varumärke. Då. Men det händer ju inget mer än det. Och jämför då det med en profil där du kan tappa hela kunden. Om det, inte är. Så det är så väsensskilt på, på, på det sättet. Då. Jag har en sista kort fråga. Ja. Som är, om du fick lyfta fram en individ i den här branschen som du verkar i, som du tycker är den mest underskattade, vem skulle du vilja lyfta upp då? Det kan vara en kollega, det kan vara en konkurrent. En individ. Du vet, det är en väldigt svår fråga för mig eftersom vi verkar både inom sport, profil och då porslin, Jag älskar svåra frågor. Ja. Jag beundrar många som har byggt företag men jag kan inte säga att det är någon i de branscherna vi verkar. Och om du, om vi breddar det till vilken bransch som helst, vem skulle du... Ja, men då finns det massa. Då, då har du, jag tyckte Stenberg var fantastiskt. Erling Persson och sen Stefan har gjort fantastiskt jobb. Du har... Pelle Lunda, eller Pelle Törnberg som jag tycker är otroligt drivande och bra. Du har ju Ingvar Kamprad, du har massa som har varit superduktiga. De stora namnen. Det får man ju säga. Och om vi då tar en sista fråga, så får det bli en tittarfråga. Mm. Som lyfter fram att, hur ser ni Wave ut om tio år? Jag tror och hoppas att vi kommer att jobba för att vi är dubbelt så stora helt enkelt. Dubbelt så stora? Ja, ungefär den samma områden vi är. Vi har så mycket tillväxtskåd att göra där. Jag hoppas att vi finns ännu mer geografiskt spritt. Äh, Australien är ju en vit fläck äh, idag och det är även äh, delar av Sydamerika. Så att där, äh, där hoppas jag att vi är igång då. Australien vore ganska enkelt för oss faktiskt eftersom vi har allting. Ja, engelska, koncernspråk, allt material och hemsida och, och Allt finns ju på engelska idag. Yeah. Men vi har resonerat så att så länge vi tror vi kan växa snabbt på en marknad som är närmare så tar vi det istället för att sätta igång den längst bort. USA och Kanada har ju jättehöga förhoppningar på att vi ska kunna bli... Alltså USA är ju redan största marknaden och har passerat Sverige då, Men om du räknar per capita eller köpkraft så är vi en pytteliten spelare i USA. Så, så att... Och, och när vi pratar om geografisk spridning, hur ser du på valuta? Har det påverkat er att Sverige kanske inte varit bästa landet att importera från utlandet och sälja till? Ja, den svenska försäljningen har påverkats negativt av en hög valuta, både genom höga prisökningar och uh, lite pressade marginaler. Då. Men vi har ju då grovt räknat 25 procent av vår försäljning i kronor. Och sen är det väl 35 i dollar. Och så är det väl 35 eller något i euro. Och sen är det schweizerfranc, Swet brittiska pund, uh, danska kronor. Eh, Hongkong rollar. Eh, Polska slott, var någonting mer. Så att Jag, jag ska erkänna att jag kanske kollar valutakurserna en gång var ja, ibland ner till en gång i månaden om det inte är alltför jäkla turbulent för att... Eh, tänker man Sverige så givetvis. Ja, det är en jättedålig krona, men, men eftersom det bara är ja, 25 procent av intäkterna så har vi en fördel. Å andra sidan, då när dollarn sticker så får vi en fördel att vi konsoliderar in eh, vinst och försäljning på en, en mer fördelaktig kurs då. Vilken är lite min följdfråga på det. Blir det inte lite att era siffror blir dopade när allt ser bra ut i svenska kronor? Nu överdriver jag men. -när. när? allt börjar se bra ut i svenska kronor. Du säljer en t-shirt för 10 dollar. Ja. ser bra ut när man räknar om det till svenska kronor. Blir det lättare ja, att stå. Ja, vi får en fördel på den sidan men vi får ju andra nackdelar. Svensk marknad är ju en klar nackdel med den här valutakursen. Utländska marknaden är en fördel. Sen har du ju en marginalpress när dollarn sticker mer än de andra valutorna i form av ökad inköpspriser. Men vi känner oss så pass okänsliga mot valutor så vi, vi diskuterar det ytterst, ytterst, ytterst okay. sällan. Det gör vi faktiskt. Så. Alltså med de orden så får jag tacka dig, Torsten, för att du tog dig hit. i Sparpodden. Superkul! Jag har lärt mig hur mycket som helst. Det var ju mer komplext än vad jag hade räknat med. men så är. Otroligt kul. så Otroligt Vi i Sparpodden är såklart tillbaka nästa vecka. Missa inte oss då. På återseende. Tack, Torsten. Tack så mycket. Tack. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Klicka!